6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12! Grabbarna börjar sammansättet redan nu och då har vi hållit på i 20 dagar egentligen och vi har 15 pass på de 20 dagarna som man ser idag. Det är trötta ben och det kommer vara ganska trötta ben framöver också, men det är bra intensitet på träningarna och det är det vi fokuserar på främst, att jobba med intensitet i allt vi gör men med rätt belastning som tar på oss skador tidigt, men det ser riktigt bra ut.